skiva som ni har här, som finns här med Kustbandet. Och den har några år på nacken. När min yngsta son lyssnade på den här låten, satt, han var då kanske 4 eller 5 år, satt vi och lyssnade. När Göran Erikssons solo började, så började tårarna strömma från hans ögon. Och sen när låten var klar så sa han, en gång till. Och så spelade han, och sen så sa han, nu kommer det snart. Och sen när Göran började spela, så började tårarna strömma. Och sen tittade han in på skivstället där, och så såg han en bild, där stod en skiva längst fram med Louis Armstrong, och så frågade han, pappa, vem är det där? Ja, så det är Louis Armstrong. Han spelar ungefär, han spelar trumpet ungefär som Bent, för Victor kände Bent. Jaha, får man höra, så? Ja, så satte jag på. Så spelade vi en låt. 2 låtar, satt mycket tyst, lyssnade mycket allvarligt. Efter 4 låtar så tittade han upp och så sa han, pappa, du får inte bli ledsen nu, men jag tycker han spelar bättre än Bent.